Har vi startbilen i rörelse, det är dags för kvällens sjätte löpning, V65s tredje elda butikens lopp, 10 ekipage på väg mot start. Cirka 100 meter kvar till start. De är iväg invändigt, nummer 1 Knaboy, Emil utifrån kommer, nummer 7 Jupp mellan hästen, nummer 5 Deldeboy. Vi har ett Knaboy Emil i ledningen, vidare ut i fjärde spår, nummer 7 Jupp däremellan, nummer 6 Leritier. Sex Leritier avanceras fram utvändigt, ledande nummer 1 Knaboy Emil när vi kommer ur första sväng, vidare i tredje spår, nummer 7 Jupp. Vi har där i andra spår sedan nummer 5 Deldeboy trycker vidare. Det gör nummer 6 Leritier i andra spår på i ledande nummer 1 Knaboy Emil upp för passering 500 meter. Ett halva som har gått på 1.12. Igen vidare spår nummer 7 Jupp. Vi har sedan 8 Tapping Smile som trea i andra har fem framför sig. Nummer 5 Deldeboy tas upp och backas ner i kön. Gör nummer 7 Jupp. Ett Knaboy Emil i ledningen har bakom sig nummer 2 Mr. Incato. På gång här då i tredje nummer 8 Tapping Smile. 8 Tapping Smile här via tredje fram utvändigt ledarparet ett Knaboy Emil och nummer 6 Leritier. Upp för passering 1000 meter, vi når 1000 meter där. Då stannar klockan på 1.16 och Tapping Smile får svar av nummer 6 Leritier som trycker på nummer 1 Knaboy Emil. Stentuff körning här första varvet när vi har kilometern hem. Sedan som trea i andra spår nummer 9 Camon Sweet Amber. Där bakom ser vi nummer 7 Jupp som backades ner i kön. Vi har allra sist i andra spår nummer 11 Hell of Ride. Har där invändigt sig nummer 10 La Donna Dimanche. Sedan näst sist på innerspår finns också nummer 3 Grips och Molly. Nu är det 6 Leritier som har övertagit. Har utvändigt 8 Tapping Smile. Vi har de här drygt 600 meter från mållinjen. Då är det 5 Deldeboy som visar intresse här via tredje fast mellan hästar. Sedan också nummer 2 Mr. Incato. Vi har de här med halvvarvet drygt det kvar till mållinjen. 6 Leritier leder. 5 Deldeboy tuggar vidare i tredje. Där bakom smyger nummer 2 Mr. Incato. 7 Jupp. Men det är nummer 6 Leritier som har huvudet för utvändiga 5 Deldeboy. Ut i spåren nummer 2 Mr. Incato. 7 Jupp. Längst bak också nummer 11 Hell of a Ride, ett väl samlat fält, når upploppet. 6 Leritier gör bra invändigt, utvändigt finns nummer 5 Deldeboy. Här kommer nummer 2 Mr. Incato. Tre hästar så gott som sida vid sida, invändigt är det nummer 6 Leritier som alltid svarar. 6 Leritier har grepp här den sista biten för Jörgen Sjönesson. 6 Leritier.